Hallå det gänget och välkomna ska ni vara till F1 2023. Det här gör mig taggad på riktigt och exalterad över att jag faktiskt inte riktigt vet hur det kommer gå, vad ni kommer tycka och vad jag kan förvänta mig av det här spelet. Jag vill börja med att säga tack såklart till EA och Uffe där som skickade över en kod på det här spelet så att jag skulle kunna lira för er, så tack till dem. Men vad kan man förvänta sig? Vad ska man göra i spelet? Det enda jag egentligen har frågat er, det är om ni vill se F1. Och det är ett stort gäng som bara, ja Frohlman, det är det här spelet du ska in i. Det är det här du ska addera till din pool av spel förutom FC24 och NHL. Och vart ska vi börja någonstans då? Jag tänkte så här, ska man kliva in i career? Ska man göra en authentic F1 experience possible? Join the grid as a driver. Och det vill jag göra. Men frågan är om det är det vi ska starta eller om vi ska smygstarta i någonting som heter Breaking Point. Jag har inte kollat mycket på det här, men det är någon typ av The Journey-liknande från gamla FIFA-spelen. Där man hänger med i en story och jag tror man blir en del. Det står det, join the paddock and play a story-based experience following the drivers of a new team on the grid. Och det känns som en väldigt, väldigt god mjukstart för mig. Och kanske ta sig in i Formel 1-världen gamingmässigt. Och som ni ser framför mig, jag har inte rattat om. Nej, men jag har ingen ratt. Och det är för att jag vill inte investera i en ratt förrän jag vet att jag personligen tycker att spelet är kul. Så vi har den vanliga kontrollen, men jag hoppas det ska kunna funka ändå. Och är det så nu att ni gillar Formel 1 och vill se mer content på det, så uppskattas det otroligt mycket på likes och se att vi vill fortsätta med det här. Likesen är på något sätt värda mer än vad en view är, för det visar ju på att ni verkligen gillar det. Men ni har också sagt, så här, jag har fått höra från Jonken att ni har sagt till han i stream och sånt där, att vi borde göra någonting. Och det är ju han primärt, jag har sett spela F1 tidigare i Sverige tillsammans med Olle en del. Och de har haft kul och det ser kul och det verkar ha varit uppskattat också. Men slutsnackat, chitchatat, nu är det dags att gå in i Breaking Point och se vad vi ska göra. Så, select difficulty, normal, challenging eller hard. Och det här är för those seeking a great test skill. Där är vi ju inte. Balance experience, that is recommended for players comfortable with using fewer assists. Great for newcomers to the F1 series, suitable for all assist levels. Det känns ju ändå som att vi borde klara en mitt emellan, eller? Jag kan ju tycka det någonstans. Start breaking point 2. Grant access to a comprehensive range of settings and assist. Setting the make control. Det finns ju så otroligt då mycket settings att jobba med. Men vi väljer bara så där. Och just det, så där är det ju tvåan, så det finns en etta. Vi lyssnar bara. I feel like a little kid. I look around and I'm surrounded by my heroes. And tell me about Casper Ackerman. How is that relationship coming along? Mm. Alltså det där är ju största haveri och krascha i samma stall. Whose fault was it then? He tried to stop them from signing you. Didn't want to play babysitter. We all feel sorry for you, mate. You never stood a chance with him. I had a call this morning from Christian Horner. You're being watched. You know what his problem is, don't you? Thinks you're getting too old. You want respect? You give respect! That's how it works! How about you give me a little respect? How about you earn it first? I'm done. You what? I'm retiring. Why didn't it work out between you two? Shit. He's on more money than me. What? He didn't want me on the team. Didn't I? And you thought I was past my best. So none of this is true? There's always gossip in the paddock. And ever since he's arrived, it's been one man at the center of it all. I want us to push for fourth. I want us to beat Butler. Kommer de samman då eller på slutet där? Jag har inte sett Breaking Point. So Alfa Romeo potentially on track to really upset Alfa Tauri here. Butler's closing in on Ackerman. Down the inside he goes. Oh! Each other. Butler into the barrier and that looks to be the end of the race for him. The Dutchman looks to be continuing at. It's great to see him still in this fight, Crofty. Good return, Aiden. What about Kasper? Wheel it, Aiden, pass. Och de går i samma och de låter Aiden den unge gå förbi alltså. Och det här hatar ju F1-förare. Och släppa förbi sin stallkamrat. Och de, okej. Okay. Och det är så det slutar alltså. Och vi kommer in i Miami Grand Prix
2022, a new era for Formula One. An overhaul of the technical regulation marks the first major update to the sport for several years. But it's not only the new cars, they are turning heads down in the paddock. Several races into the 2022 season. Okej, okay, så vi har kommit in en bit i säsongen och vi är i Miami nu. Och det är här vi ska kliva in och anta att vi styr Aiden. You know, the first time you see a car, your car, with your branding, your name on it, in an official race, alongside Ferrari, McLaren, Mercedes. Conner Sport, Butler Global. What it's all about. You make it sound like a dream come true. If only. Mm-hmm. When did you first get a sense of what was in store for Conner Sport? Det är Conner Sport, är alltså det vi... 2022 season, straight out of the box. The drivers were always going to clash. That was a calculated risk. But the car. The car had problems. We're midway through the Miami Grand Prix. It's been a cracking race so far, and it's all up for grabs. Absolutely, Crofty. Some fantastic driving here today. Especially, I have to say, from Aiden Jackson. I don't think I've ever seen the Conner Sport car being put to its paces quite like this. This is a team, Conner Sport, that have got a lot to prove this season. Mm-hmm. Jackson might just be the man to do it. Så nu kommer vi att köra som Aiden Jackson då. Oh, jösses vad det går fort det här alltså. Ja, jag ska försöka göra mitt bästa. 3, 2, man gasar ju på R2 i alla fall. Så grejen är, jag kan Odi Yuki Tsunoda framför. Så jag kan ju liksom inte, jag ska vara helt ärlig, jag är inte bra på F1. Jag ska försöka följa Tsunoda här. Ska se, oj shit, där behöver jag inte bromsa. Men här behöver jag ju bromsa. Kanske skulle behöva spela på, jag vet inte om jag behöver spela på, okej. Okay. Det kommer finnas, vi kommer nog kanske inte ta oss förbi Tsunoda här. Om vi ens kan hänga i kapp Tsunoda är det ju som, oh no. Varför är finish the race? Nej, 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 vi släpper förbi Daniel Ricciardo. Men han kan vi ta på ytan här. Amen, amen, vi är förbi Ricciardo. Förbi Ricciardo. Okej, okay, så här kan man göra grejer på. Det där ska jag låta bli, tror jag. Hallå! Ah! Var det en DRS-zon eller? Oh shit. Oh shit. Oh, men alltså så här, man har så lite fart i det här är någonting. Okej, okay, jag ska försöka vänja mig. Jag ska försöka vänja mig. Så vi tar Ricciardo här nu på yttersidan. På yttersidan. Vi går på insidan ställan, försöker lura och då byter vi igen. Och han kommer tight på den här. Han kommer tight på den här. Men vi tar ju så dåliga kurvor. Hallå gänget. Use flashback. Vad är det? Ah, okej, okay, så man kan. Det här kanske är fusk. Hur hoppar man in då? Så. Nu är det därifrån igen. Men det, vi testar nu, vi testar nu, vi testar nu. Men igen liksom. Okej, okay, det är lika dåligt det där. Det är lika dåligt det där. Och Ricciardo sticker nu, Ricciardo sticker. Hur bromsar jag bättre då? L1 overtake. Okej. Okay. Jag ser ju när jag börjar bromsa liksom. Gul, är det bara släppa gas eller? Det kanske det. Åh, jag heter inte, jag stålar där. Åh, jag tappar det här, jag är less. Åh, det är någon precis bakom. Var det Bottas typ, eller vem är det bakom? Sebastian Vettel är det. Aston Martin. Kom igen nu, det är bra tryck på. Det är 300 km i timmen alltså. Okej, jag måste ju backa bak lite där. Jag är ledsen gänget. Hur ska jag köras full assist eller? Bara för att få. Så och så tillbaks. Nej, det var ju alldeles för kort. Nej, kan jag inte. Okej, okay. Jag får ta det här. Jag kanske behöver. Nu kommer de ju rasa förbi både Vettel och Butler. Oj, vi är ute och cyklar nu alltså. Men det är första gången på riktigt jag spelar. Jag testade Formel 1 för 2 år sedan hemma hos Jonk. Och sen dess har jag aldrig spelat spelet. Så kom igen nu. Det viktigaste är att vi inte kommer sist.
Men vi har tappat en 4-5. Nu, overtake. DRS, jag försökte, där. I bra fart. Åh, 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 åh. Åh, vad tajt på vi ligger nu. Vi krockar ju, men det där är ju jag som avancerar två positioner. Vad är det inte det? Nu börjar han ju komma in lite i det här, McFrull. Eller McFrull, han heter ju inte McFrull, men jag heter ju ändå. Okej, okay, så nu är vi på varv 8 av... Fan, vi får åka bak igen. Det här under, det är under första racet bara, jag lovar. Det är under första racet, jag boostar oss fram. Hit ska vi se. Jag blev alldeles för exalterad över kurvtagning. Men jag fattar inte... Jag fattar inte hur man... Ja, nu pajar vi lite på framvingen och också vänstra delen på vingen. Det är vad det är. Det är vad det är. Vi tar oss vidare i alla fall. Och så där släpper vi där och där gasar vi. Och så en bättre kur... Nej men hall... Mm, alltså jag är så snett på det gänget. Jag är så... Ah, vad det här är svårt. Kan man ändå... Alltså på riktigt, jag har inte det här i mig tror jag. Assists. Experienced. Amateur. Jag tror vi måste börja här. Så kan vi gå in i, jag vet inte, nästa avsnitt eller något. Okej, nu händer det ju. Nu blev det ju skillnad alltså. Nu blev det ju skillnad. Det kände man ju sekund ett så typ. Okej. Nu ska vi se då. Nu har vi ju linjen hela vägen också att följa. Det hade vi inte på den förra experience där. Som sagt, jag har liksom aldrig... Ja, det är bättre i alla fall. Jag har aldrig liksom spelat det här spelet. Så jag vet inte riktigt hur man kör. Och det är racingspel generellt. Ja, det är ju GTA liksom. Och det kan man ju inte räkna som racingspel. Annars var det ju liksom 10 år sedan man satt och lirade Need for Speed. Nu är vi ute på gräset och kör också. Vi är på plats. Jackson, 16:e. Vi har Kevin Magnussen bakom oss. Alonso där. Haas och Alpine. De gäller ju att hålla bakom såklart. Kan vi lägga? Vi är inte tillräckligt nära för att använda DRS ens. Oh, vi trycker lite i ryggen på Vettel. Det kan ju på något sätt ge kanske... Nej, okej. Okay. Men det... Kom igen nu, kom igen nu. Jobbar vi kapp Vettel. Vad hade vi för varv nu? Varv nummer... Det här är ju en genväg. Det där var en genväg. Warning, corner cutting. Hand position. Aldrig! Åh, ge tillbaks platsen till Vettel. Det där var ju fult. Det där är ju dock en rätt frän regel de har i F1. Det där kan ju inte vara corner cutting i alla fall. Det här är ju bara uppe på curben och åker lite. Jag är all over the place alltså. Fan, vad svårt spel! Kom igen nu. 5 varv kvar. Där har vi gänget, där har vi gänget. Ge mig ett par avsnitt bara och sen är det jag och the big boys som racer om det liksom. Med mig på ultimate svårighetsgraden också. Och jag är långt ut i kurvan. Alltså är jag sämre än vad Olle var till och med kanske. Det är fullt möjligt alltså. Det är ju ett tecken på att det finns viss förbättringspotential. Aj, det där var corner cutting igen. Det var det ju inte alls det. Bara för att det var en sån... Nu då. Här ja. Där ja. Automat. Okej, så automatiskt DRS i amatör. Skönt. Vi tar det. Vi är på plats 15 nu. Svårighetsgraden på hur bra motståndarna kör då. Är den också skillnad då i... Men... Jag fattar inte. För liksom... Okej, här kommer jag nu. Och sen... Släpp gas. Och så broms. Ah, ja, okej, det där är nog... Jag kör nog alldeles för snabbt in i kurvor bara helt enkelt. Det måste gå saktare i mina kurvor. Det är det jag ska lära mig längs vägen, jag lovar. Kom igen nu. Var 10 och 14 och vi närmar oss då. Där och så broms. Så, kolla! Sen får jag lite extra bromshjälp. Jag förstår det amatörläget som vi är just i nu. Men ändå. Kom igen. Vi kan trycka på. Kanske vinna någon position till de sista varven här ska vi se.
Om vi kan hålla oss på banan också. Traction-kontrollen är ju aktiverad. Det märks ju, vi glider ju inte så mycket som senast. Men vi är fortfarande väldigt snett på. Ja! Vettel, hallå. På riktigt kommer in och trycker på insidan där. Det här är ju en kamp mellan oss just nu. Nu kollar jag bak så. Nu ligger han till bakom. Det är en bit bak, det är en bit bak, det är en bit bak. Där har vi, där har vi. Och jag antar att när man tittar på det här liksom, jag vet inte hur mycket man ska klippa och grejer. Jag tror inte man ska klippa allt för mycket, utan det får bli så här goa. Bra, kolla! Och jag vet att det inte är något speciellt, jag fattar det. Men vi får ju träna på det, vi får ju träna på det. Åh, chikanen, heter det så? Jag tror det heter chikan. Alltså jag kollar ju ibland F1, alltså jag kollar inte varje race, men jag försöker kolla i cap highlights och grejer i alla fall. Okej, ska bli, vi ska ha koll på det. Oh no, okej, vi är klara där. Man spelade inte alla varv alltså. Ah, hur presterar vår figur då? Ja, det var det jag kände faktiskt. Ja. Men det var det jag hade på känn att det var losing power, eller? Ja, men. Ja, det är klart han är lack. Haveri! No. Confirmation as the car comes to a halt. The Connor Sports Aiden Jackson won't be seeing the checkered flag today. Ja, det spelade alltså inte så mycket. Jackson's DNF put Devon Butler in a position where he might just be able. Kom igen då, Butler. Eller är vi kom så här nu? Yep, engine problem I'm afraid. Good job you got me. Ja. Dryg gubbe. Men Devin, är det... Det är väl inte den gubben som var med i då Breaking Point 1, eller? Chapter 1. Frustration. An engine issue forces Connor Sports Aiden Jackson to retire from the Miami Grand Prix only a few laps from the end of the race. If it's not one thing, then it's another. Did you not see what happened out there today? Aiden, I agree with you 100%. We are doing everything we can. I know the car is not perfect, but... Andrea, it's every race. Do you know how I look losing easy points like this? Ja, vi låg ändå 15. Sounds like there's a right show going on in here. What am I missing? Not now, Devon. Aiden and I were just discussing issues with the car. Again? I thought that was all in hand. I had no problems today. Smooth. You know what they say. A shoddy workman always blames his tools. Jävlar vad dryg. Mate. You can look at my setup data anytime you want. I've told you that. It might help. And I've told you before. It's not a setup issue. The problem is... Jackson. That was the problem with the 2022 season. I mean, at the end of 21... Alltså, what's de här Netflix-katsen också? But, guess they couldn't reach an agreement, so we both signed for Connor Sport. And do you think that affected Aiden? That's no secret. Now, for that 22 season, Jackson was a nightmare. Mm-hmm. Osäker han såg ut sista sekunden där. Between story events, you will return to the hub. Here you can check out the latest news, social feed, emails and even receive phone calls from other characters throughout the course of Breaking Point 2. The character you control in these hubs can change from visit to visit, each one offering a different perspective on life at Connorsport. Performance reputation. From here you'll also be able to check the level of your performance and reputation. These new additions of Breaking Point will fluctuate based on your actions, okay? Performance. Performance is largely related to how well you and the Connorsport team perform during races, okay? Reputation. Reputation is all to do with how well the media, fans and F1 world perceive you and the team. From appearing frustrated in a post-race interview throughout to outperforming your rivals on the track, all will be reflected with your reputation level. Responding to actions. New social media, bla bla bla. Okej. Okay. Det finns lite nytt på alla då. Och här har vi lite olika nyheter som ligger inne. Uphill struggles at Connorsport. The challenge... Oj, nu är någon som ringer här. Nu ringer Andreo här. Ska vi svara? Fyrkant. Aiden, hey, I wanted to give you a heads up. Now
look, the crew has shared the latest telemetry data with us. Okay. Fine, but I don't think it will tell me anything I don't already know. Just humor me, okay? I'd like to go through it. Let me know if anything jumps out. Mm-hmm. I'm keen to iron out these problems as quickly as possible for you. Yep. Sure thing. Thanks, Andrea. No thanks needed. I've got your back, Aiden. Remember what I said when you joined the team. I won't let you down. Ackerman wouldn't let me hear the end of it. Mm-hmm. Yeah, sounds like Casper. You know he told me the same, right? It's just tricky, what with the car and Devin poking his nose in any chance he gets. There is a lot going on for sure, but we're a team. We'll get there. Uh-huh. I'll have a word with the Devin. Tell him to give you some space, both on and off the track, okay? Yeah. Yeah, all right. Good luck with that. Försöker hänga med. Okej, okay, så har de lagt på. Det kommer ringa lite folk längs vägen. Så här lite nyheter om att det går tungt för Connorsport och grejer då. Social ska vi se. Jag vet inte riktigt vart. Vi får lära oss vart vi ska ha kameran också. Gotta feel sorry for Aiden Jackson. Driving like a complete pro, but that car Connorsport should be ashamed. Feel like Jackson should probably put the car in reverse. Vi kan inte göra någonting här utan mer bara läsa. E-mail då. To all at Connorsport, Davidoff Butler, I appreciate this as group matches, thank you, couldn't be proud of what we achieved so far, come from nothing, build such a strong and passionate foundation, it's nothing short of remarkable. Okej, så det är Chief Executive Officer Butler som tackar. Team, I appreciate how hard everyone is working, blah blah blah. Rest assured, management team are actually aware of the continuing issues with the car. Getting the car up to optimal performance, be in touch with each department separately so we can formulate a unified strategy, we'll be there, thank you again. Okej. Okay. Då så. Cinematics, vad är det här för något? Menu. Vi har mer saker. Här ska vi se. Previously. Okej, okay, det är de här alltså. Ah, så man kan gå in och play a cinematic. Så man kan gå in och titta på dem igen alltså. Men låt oss ta oss vidare i alla fall. Canadian Grand Prix, 6 weeks later. Connor Sports maiden season continues to be married by inconsistency, but team principal Andrea O'Connor remains hopeful that their luck will start change as the paddock heads to Montreal. Kanada. Canadian Grand Prix. Det ser ut att vara fint väder. Oh. Vad ska man säga nu? You're the boss. Throughout the course of Breaking Point 2, you will not only control the drivers, but also Connorsports team principal. Ah, André O'Connor. Mäktigt ju. Department events during these visits to the team data center. André will have to make difficult decisions covering range. Okay. Yeah. Got a couple of minutes. Yeah. We have to reschedule the team building and let the tour go ahead. We can't put the toothpaste. Okej, okay, så här kan man välja. Ja, vi confirmar nu så ska vi se. Kan han också prata med oss nu? Nej, okej, okay, så nu är vi hos André och kommer här alltså. Go to race. Vi behöver inte se varenda nyhet, känner jag. Mid-race, with several laps remaining, Aiden Jackson pushes on as he hopes to secure some much needed points for Connorsport. Okej. Okay. Vi trycker på för att få poäng. Är det vi som kommer från pit, eller? Turn 2 we go now. Jackson is right there with him. This is dicey, Ant. Alltså, one of these two wants to give way. Nej, det förstår jag. This would have been a lot cleaner if Jackson had just let him go. He's just not giving him an inch. Nej, han tar förbi Butler, eller? Still will to will, almost touching there as well as we head down the straight towards the next chicane. Nothing to separate either car. And oh. Chicane we go. And now Jackson sends them both off the track and Butler over a curb. Oh, shit. I do believe that one of their cars is damaged here, Crofty. I think it's Butler. Damage, Ant, but also they've lost places too. Unbelievable and totally unnecessary as well. Well, damaged car, places now to make up. What a complete mess that was. Alltså, det där är ju så sjukt ändå. Hur ofta det händer, känns det som, i F1. Hur de... Okej, nu kör vi. Kriga mot varann, liksom. Okej, så vi ska... Jaha, vi är inte i gången. Okej, never mind. Oh, vad snabbt han tog kurvan. Jag fattar inte det där. Nu då, Schumacher framför. I Haas. Schumacher i Haas. Ja. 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 Man blir ju lite så här... Man är ju lite så här... Vill bara förbi varenda kurva. Men det gäller ju att jobba millimeter. Jag fattar det. Eller jag... Ska jag försöka förstå det bättre än vad jag gör? Och det där är corner cutting kanske. Nej, vi klarar oss. Det var de schyssta.
Det är också så att de motståndarna vet ju liksom, sorry Schumacher, men du kan inte bromsa så hårt där liksom. Vi tappar på det där. Jo, de vet ju också banan innan, utan de vet ju om det kommer en tight kurva eller inte. Jag kan ju se det såklart till vänster, men det är svårt att hinna kolla på minimappen alltså. Känner jag i alla fall. Nu är vi på jakt för Schumacher. Plats 12 av 18. Vad var det? Vi skulle claima 13:e plats. Det är vår objektiv i alla fall. Får vi se om vi klarar det då. Försöker ta Schumacher på insidan här. Vi löser ju ändå det. Bra. Nu har vi Latifi framför. Han behöver ju kunna Williams-bilarna, både Latifi och Albon. De löser vi. Här är den kameravinkeln man vill sitta i förresten. Jag antar att det kanske är den bästa. Lång kurva för... det där kunde ha blivit en katt alltså. Men icke. Alltså det går så fort också. 300 km i timmen typ. Släpper gas och trycker broms. Och får jobba sakta men säkert. Jag tror att vi ska inte ha för bråttom genom allting. Utan vi jobbar millimeter för millimeter. Och så tar vi en position per varv, så är det ju tillräckligt liksom. Det viktigaste är på något sätt att hålla det här spåret tror jag. För då kommer vi bli belönade i längden. En del av er kommer ju sitta där rutinerade som tusan liksom. Och... är på och trycker på Latifi nu. Vi tappar lite fart på grund av det. Ni kommer sitta rutinerade med era rattar liksom och skratta åt mitt gameplay förmodligen. Men det får vara så först det här. Jag är helt uppe med att jag är inte alls fast på det här. Okej, nu är det rejäl fight. Nu är det rejäl fight. Ja, vi tar det alldeles förbi. Okej, Albon där. Och ingen varning från... Det dildes som en tydligen äkta fight då. Vi tar oss på insidan. Så är jag, Frålman. Vi hade nog rykt ett F1-race skulle jag gissa. Med tanke på att vi har slagit i bilarna x antal gånger. Men det får gå för nu när vi kör på den här svårighetsgraden. Vi är på plats 14, så vi ska upp på 13 nu. Tar vi en position till då. Utan att bli för kaxiga här nu. Bra kurvtagning. Så ja. Tar vi en position till nu så är det ju bra. Ja, men det är också 5 varv kvar. Ja, corner cutting. Jo, tack du. Jag kom helt fel in i den kurvan. Jag är ledsen, gänget. Det här är bättre. Här kan vi trycka på. Varför är det F122-reklam på skyltarna på sidan? Det är F123 vi spelar. Nu kör vi igen. Jag kanske har kvar gammal reklam från förra året. Kan vi ta 13:e platsen eller? Vi kommer ju inte så mycket närmare. Men vem var det? Var det Ocon vi platsen? Jag tror det var... Okej, så det är Albon framför fortfarande alltså. Jag sa ju Ocon förut. Sorry. Collision med Albon från FIA. Kolla! Trycket förbi! Men det vi har ju blivit... Egentligen borde vi ju vara så petade i det här racet till Asa. Change strategy. Det behöver vi inte göra. Vad skriver jag det för? Det är bättre att vi bara håller det här nu. Som vi ändå gör helt okej. Så. Nu är så. Eller jo är väl. Jag säger alltid så, men det är jo va? Kom igen. Joey Alfa Romeo. Kan vi pressa oss förbi här då? Det kan vi tror jag. Bättre kurvtagning. Det här är långt ute dock. Men vi klarar det. Charles Leclerc is out of the session. Då kanske vi får en gratis position, eller? När vi kommer passera honom. Han lär ju vara längre fram i det här. Varför är Lando Norris så långt ner? Är McLaren så svaga, eller? Bra, green flag. Okej, vi är igång igen. Nu är vi ju på plats, alltså... Okej, så vi ska alltså ta oss i mål här. Men då kan vi avancera ännu mer ju. Är det corner cutting där? Nej, det är lugnt. Ja, men det är väl också bara 3 mål... 3 kvar tills vi kommer i mål. Så det borde ju vara lugnt. Ja, nu har vi ju inte mycket till framvinge kvar alltså. Går du att köra ändå eller? Norris, det är ju ditt fel. Du kan inte hålla på och bromsa så. Det är helt sjukt. jag lovar att vi kommer liksom... Fortsätter vi med det här. Men det är upp till er också såklart. Ni som fortfarande kollar att ni... Kanske pausar videon och visar att ni fortfarande är kvar liksom. Då ska vi försöka såklart bli bättre på det och försöka inte krocka så mycket i den här biten. Men jag säger att breaking point
det lilla jag spelat än så länge då, av det här. Kul ju. Här är lite segt för oss. Vad har vi då i bakom oss då? Nej då, Norris är en liten bit bak ändå. Oh, kolla inte för mycket bak nu. Florman, håll dig till ditt. Håll dig till ditt. Fokus på din körning. Där står det också F1 22, ser ni det? Okej, vi börjar ju bli... Okej, vi börjar bli bättre. Men jag kör ju också på... Det var en jäkla skillnad att gå ner på den här amatörnivån. Alltså, det här passar ju mig. Bara för att få lite feeling på kurvtagning och liksom... Få lite feeling på när man ska börja bromsa. Få hjälp också. Alltså, jag får ju bromshjälp något brutalt här. Men det behövs också. För då förstår jag vilken hastighet man kan gå in i. Slash inte gå in i då, i racet. Bara ett varv kvar snart nu. Håll dig på banan. Håll dig på banan. Du är ju... Håll dig på banan! Du är ju redan... Nu är han i kapp. Nu Lando förmodligen. Åh, han kan komma på snabba raken här också. Med DRS. Nu kommer Norris. Kolla nu. Han är för långt bak. Han är nog för långt bak ändå alltså. Just nu är vi ju i poäng va? Om vi behåller det här så får vi ett poäng. Så det har varit bra. För Stroll känns lite väl långt fram. Han är 4 sek framför. Det kommer vi inte hinna på ett varv liksom. Om inte han kraschar eller någonting. Någonting behöver ju hända där. Och vi gör en jättedålig kurva. Jag vill ha poäng. Jag vill ha poäng. Vart är Lando? Han är i min backspegel. Ser jag honom. Ni ser ju inte heller min tid. Men det gör ju inte så mycket. Ni ser att jag är på plats 10 i alla fall. Försöker flytta ner er ytterligare sen. Det känns som det var ett spel där det kommer upp så här heads ups överallt liksom. Jag tror till höger där någonstans skulle ni kunna vara placerade. Snart final lap. Och han är precis bakom nu. Han försöker passera. Vi kör lite lurigt. Orkar vi den här kurvan? Det gör vi, det gör vi, det gör vi. Tryck på nu. Åh, Lando Norris precis bakom. Jagar ju poäng också. Vi vill ju ha poängen här. Nej, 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 nej. Där är han förbi. Ja, men vi har bara ett varv kvar. Oh, vi tar han igen på rakan. Tackar, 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 tackar. Man är precis bakom alltså. Släpper vi på? Släpper vi på? Oh, ah, kaxig körning. Oh. Det löser sig, det löser sig. Jag fattar inte riktigt. Det här är alltså absolut inte mitt bästa varv. Nu är ett nytt varv dock. Sådana reggar. Nu är det 6 sekunder upp till Stroll. Stroll han cruisar ju på alltså. Oh, bra gas, bra gas, bra gas, bra gas. Bra gas genom kurvorna här. Får vi bromsa lite då? Oh då, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi är med, vi är med, vi är med. Hur långt bak har vi? Norris 0,6. 0,6 fortsatt. Han kommer inte närmare på den där rakan i alla fall. De här... Är det chikaner det här? Visst är det? Jag tror det. Nu är det bra tryck. Här har vi varit borta oss tidigare. Här har vi gjort borta oss tidigare i den här tajta kurvan. Och vi går... Bättre men inte tillräckligt bra kanske. Oh, Carlos Sainz vinner. Okej, före Verstappen alltså. Tryck på nu, tryck på nu, tryck på nu. Tryck på nu, gänget. Utan att såklart gå bort sig helt. Så ja, så ja, så ja. Du kan inte vara långt kvar. Här är det mycket publik. Är det målgång här framme, eller? Checker flag, smack. Nej. Jo, där gick vi mål. Vi löser alltså poäng. Ja. Och vår stallkompanjon då kraschade genom oss där. Hello Sainz vann alltså. Well, it must be the Connor Sport moment between the two drivers there, banging wheels, not giving each other room on track. It was entertaining, of course, but definitely for the wrong reasons. Yeah, we enjoyed it certainly. And Aiden Jackson, well, he did well to recover. Den där kurvan var ju vår nemesis alltså. Den var riktigt tuff den kurvan även på den här nivån. Nej. Ja, på topp 10 också. Vi plockar ju poäng, hallå. Vi plockar ju poäng.
Looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe. A world-class win for a world-class team. Ferrari, do it again. Okej, så Sainz där, Verstappen tvåa och så Lewis trea alltså. Svinnöjd är han ju. Härligt, härligt, härligt. Canadian Grand Prix post-race. Nothing ever changes. Jackson Butler's rivalry from the past two since seems alive. Okej. Och så här ser det alltså ut nu. Performance level 1 fortfarande. Calamity at Cunner Sports, not the car. It's the drivers. Social. Nu ringer någon mer. Andrea här. Aiden, just a heads up. We're putting the debrief back by 30 minutes. Okej. Okej, thanks for letting me know. Listen, while I've got you on. What happened out there today? It wasn't my fault. Devon thinks he's the only one driving. I don't want to dwell on it too much at the meeting, but this is not how you run a team. You know this. Of course. It's just... No, no. I don't want to hear it. We have enough problems as it is. Whatever has gone on between you two in the past, I need you to put it to bed. Sure. Yep. I don't want to have to talk to you like this, Aiden, and I'll be saying the same to Devon. Come on now. Yep. Sure. See you at the debrief. See you at the debrief, yes. Okej, och så här säger de på sociala medier. Otrolig profilbild på Longbottom där. Mail har vi fått nya också. Tomorrow's interview, Saskia Mills personal assistant. Det var det där med från Connor. You never know, guess where I... Barbados. Butler is still a clown. Former team Lias. Okej, han var med förra, Brian Doyle. Huh. Så ser det ut nu alltså. Och då känns ju det här ändå som ett decent ställe att säga tack för det här avsnittet. Det första avsnittet. Vi har tagit oss igenom två stycken race då i den här lite storymässiga delen av F1. Och är det så att ni gillar att jag kör F1 och gillar det här storyläget, eller om det är så att vi ska in och spela en karriär, att det här är skittråkigt att kolla på, men att ni fortfarande gillar spelet. Ja, men alltså ni får ju kommentera. Det här är ett testavsnitt för att se lite grann om ni gillar det ni ser. Men oavsett vad så får ni ha en fantastiskt fortsatt trevlig dag. Ta hand om er, så hörs vi i vilken video den nu må vara. Ha det gott, hej!